Ja, da können wir da mal tun, also da liegt. Fyra kilo, tänk de som kommer ut för tidigt och väger bara 1,5-2 år eller något. Ja, de är ännu mindre. De väger typ 600-800 och klarar sig. Vad väger han nu då? Ja, sist här i fredags, de går ju ner i början. Då väger han 3600 eller någonting. Så han har gått, och då har han gått upp lite om igen. De går ju ner ganska mycket. 3,6 ungefär. Ja, nu har han säkert gått upp också. Igen. Men tjockis som pappa var. Ja. Jag var också tjock så han har ju drag på mig. Han tar mig med munnen uppe. Mm. Hej! Han säger inte så mycket ännu. Hör han oss eller sover han? Ja, jag tror jag han hör lite. Ja, nu sover han nog ganska djupt, ser ut så. Ja. Ska se om vi kan sätta han i sängen kanske. Jag vet inte vad han har att vänta. Nej, han har mycket framför sig. Han är, är det tisdag idag? Ja, en vecka. Han är en vecka precis. Därför jag såg han på bilden då han låg i sängen och tänkte, men hur ligger han? Det var ju sängen, var ju stor som ett hav. Ja. Och det är det ju nu, men herre Jesus. Och se, ta bort filttäcket en gång på, se hur han ser ut. Det är varmt under täck. Det är inte så illa. Men att han är lite. Mm. Mm. Nu tittar han också lite grann. Va? Öppna ögonen, pojke. Vem är det? Hej! Han vill inte vara med. Han läspar. Vilka grimaser. Han gillar inte ljudet. Ja, det brukar vara sedan.
nappen du vill åt. Prutta han. Ja, nu gör han det ibland. Har du gjort i byxan? Nämen, vad nu? Suger du på tummen? Han vill inte ha tummen. Han vill ha tummen. Nej, men tummen ska man inte suga på. Filmstjärna. Det är ett par stora händer som